fotboll 18 mars 2018 klockan 21.59 för första gången på 2372 dagar har AIK förlorat ett derby mot Djurgården. Efter matchen var stämningen deppig i lagets omklädningsrum. Folk bryter ihop, säger målvakten Oskar Linnér. Djurgården vann semifinalen i Svenska Cupen med 2-0 efter mål av Tino Kador och Karim Merabti. AIK hade läge att reducera på straff, men Tarik Ilaiunnousi missade och efter det hade laget svårt att skapa heta chanser. Efter matchen är det deppiga AIK-spelare som möter pressen i Friends Arenas innandömen. Vi hade inget vidare tempo i spelet och kändes hyfsat uddlösa, i alla fall i första halvlek. Sedan får de in målet och då hamnar vi lite i brygga och tyvärr blir det så resten av matchen, säger Oskar Linnér. Hur är stämningen i omklädningsrummet? Det är såklart oerhört deppig stämning. Folk bryter ihop, och det måste vi få göra, men sedan handlar det om att komma igen, bryta ihop och komma igen. Det är allsvenskan om 2 veckor och vi har inte råd att låta det här påverka starten i allsvenskan, för jävligt, rent ut sagt, om känslan att förlora ett derby, säger Linnér, det känns faktiskt för jävligt, rent ut sagt. Det är tungt, även mittfältaren Kristoffer Olsson var nedstämd efter matchen, Djurgården är bättre än vi idag, de får matchen dit de vill. Det blir mycket krig och dueller, och där är de starkare än vi just idag, säger Olsson, vi spelar runt, men det är inget tempo. När vi kommer fram vet vi inte riktigt vad vi ska göra, vi vet vad vi söker, men vi lyckas inte göra det. Det är för dåligt, men det kan vara en liten väckarklocka för oss. Kanske får ta några matcher. Djurgården gjorde båda sina mål efter att ha skickat höjdbollar mot AIKs mittbackar. Men varken Oskar Linnér eller Kristoffer Olsson vill lägga någon skuld på den nykomponerade backlinjen. Laget har tvingats avvara både Nils-Erik Johansson och Jesper Nyholm. Nej, jag litar på mina medspelare. Även om vi förlorar idag har jag full tillit till dem. Vi får analysera vad som gick fel och bara försöka göra det bättre till nästa match, säger Linnér. Jag känner inte att just det är problemet. Vi vet att det är bra spelare som kommer in, men sedan ska man lära känna varandra. Det kanske får ta några matcher, säger Olsson. 18 mars 2018 klockan 21.59. Artikeln handlar om Svenska Cupen fotboll. Herre.